då lämnar vi det öppna landskapet i mitt barndomshem här borta i Rosberga-delen. Vi tar oss söderut genom det här skogsområdet här och hamnar då i ett nytt öppet landskap. Den här delen som kan man säga ligger mellan byarna Rosberga och Morsyttan. Vi ska alltså förflytta oss dit och jag ska stega ut där i geografin igen. Och då hamnar jag här, nere vid gamla 68 igen. Ja, här står jag nu då med gamla 68 här. Och nya 68 då är ett antal meter bort här. Vi ska snart se någon långtradare förstås passera där. Gamla 68 som på den här tiden var grusväg. Och precis här så står väghyveln hemma på min anläggning. Nu har jag tagit mopp så att jag står precis på järnvägsbanken. Man kan se lite av ballasten till vänster i bild där. Så följer jag då den här lilla stigen bort mot Kalins lada. Sen klipper jag över då och gör samma utfärd här i modellen hemma på anläggningen. Ja, här står jag nu framför Kalins lada. Och det som alltid har funnits och som jag minns väldigt väl från min barndom, det var att ladan var tydligen jätteaptitlig för hackspettarna. Så det var alltid hackspetthål i väggarna här. Och är det fortfarande. Ja, härifrån Kalins lada så ser man också en annan lada som finns med på anläggningen hemma. Den lada som Risbergs kallar Rönningen. Inte att förväxla med Rönningens som ligger där nere. Den där ladan finns ju med på anläggningen som sagt. Däremot så finns inte älgpasset med. Och älgpasset av den där typen, det fanns inte 1959. Det är en senare tids uppfinning, i alla fall i den här trakten. Uppe där kan vi se den lilla backe där vi åkte skidor när vi var små. Jag blev aldrig någon utförsåkare heller. Här i skogsbrynen mellan Risbergs hage och Kalins äger var det förr då en magnifik växthet av enbuskar. Men det försvann av någon anledning på 80-talet tror jag det var. Men här, på 50-talet så var det massor med enbuskar så vi kunde göra pilbågar hur mycket vi ville. Om vi då tänker oss att vi vrider oss 90 grader från när vi stod och tittade på enbuskarna här, så kommer vi att se längs järnvägen då norrut och se Kalins gamla övergången där. Nu är den borta, och tur är väl det. För titta här får ni se. Ja, vad kan vi vara nu då? Ja, den ständigt brusande Bergslagsdiagonalen här, länsväg 68, skvallrar ju om att vi är fortfarande ungefär på samma ställe som vi har varit hela tiden. Men det här stället här, det är vi vana att se från lite annat håll på anläggningen. Jag tror att vi ska ta och gå in och titta lite där. Oj, det är nästan att jag inte vågar gå här. Jag är faktiskt rädd att sjunka ner. Nu är vi på gamla soptippen i Rosberga. Där vi hämtade våra skatter när vi byggde kojor. Och där på andra sidan, den här öppna gungflyet här, nu går ju gamla 68. Och där är ju där som Möllemats pappa stannade, de här Taunuslinen. Kan man se hemma på anläggningen. Jag har ju beklagat mig lite grann här tidigare. Hur naturen har tagit igen så att säga, man urskiljer inte riktigt hur det var en gång i tiden. Men här får man väl vara närmast glad att naturen har tagit tillbaka, för det syns ju knappt någonting kvar utav all bråte som fanns här en gång i tiden. Vissa saker kan man fortfarande urskilja, men i stort sett så går man här igenom så märker man inte att det har varit en avskrädestipp en gång i tiden. Nu befinner vi oss verkligen på en central del av min anläggning. Det var här, där Morsyttan-skylten står nu ungefär, som Kalins en gång hade sin vedtravel. Och det var här som enligt tvärsäkra källor då
den här junimorgonen 1959 som det stannade en vit Cadillac och urkliver Julabo Kalle, tar fram sitt dragspel och drar en trudelutt för ortsbefolkningen. Mm-hmm.